Hej och välkomna till dagens video. Det här är en video som jag tror att många av er har längtat efter. Det är nämligen så att jag för ett tag sedan frågade i en video vad ni helst ville se. Och jättemånga kommenterade morgon- och kvällsrutin. Och då tänkte jag starta det här med att visa min kvällsrutin. För mig i alla fall så skiljer kvällsrutinen och morgonrutinen lite, för att på kvällen så gör jag verkligen ganska mycket olika. Eller det är klart att jag alltid borstar tänderna, alltid smörjer in ansiktet och sådär. Men annars kan det te sig väldigt annorlunda. Om vi säger att jag pluggar, eller jag redigerar, eller jag har tränat, eller sådär. Nej men, oj. Tänkte bara det här som en liten disclaimer, för att nej, jag ska inte lura i er att jag alltid läser en bok innan jag ska sova. Utan det här var en bok som vi måste läsa i skolan, som jag då försöker tvinga mig själv att läsa på kvällarna. Jag hoppas verkligen att ni gillar den här videon, eftersom att ni så gärna ville se såna video och min förra morgonrutin. Jag har aldrig gjort en kvällsrutin faktiskt, men den var i alla fall väldigt uppskattad. Så jag tycker att vi sätter igång med videon och ge den här videon en tumme upp om ni vill se min morgonrutin. Ja, men så som ni har sett här två gånger innan nu, så ska jag göra en kvällsrutin. Och den börjar med att jag antagligen fastnar med mobilen efter middagen liksom. Och här kollade jag faktiskt på Utöya. Den finns på Netflix, den är jättehemsk men väldigt bra. Tipsar den. Sen så städde jag lite, jag har lite tixet, jag måste alltid bädda sängen även om jag precis ska sova sen. Ja, men sen så skulle jag duscha och jag behövde tvätta håret där. Jag försöker bara göra det två gånger i veckan och idag var en sån dag. Och där blev först ett shampoo från Kerastase Resistance. Jag tycker att det är asbra. Och sen använder jag även ett balsam som är likadant, som kommer här. Ja. Och sen använder jag ett serum när jag kommer ut i duschen. Och det här är från The Ordinary. Och det är något typ av fuktgivande serum. Jag kan länka det ner. Jag tycker faktiskt att det är väldigt bra. Och sen brukar jag ta lite dag- eller nattkräm efter. Och den här är bara från Ako. Som jag sa i början så ska jag inte låta er lura så att jag läser varje dag. Utan vi läser The Handmaid's Tale på engelskan. Och då kände jag att jag borde försöka läsa lite i den eftersom jag ligger lite efter. Men det slutar alltid med att jag tar fram mobilen i slutändan. Så det är nog dags för mig att sova nu. Det är som sagt skola imorgon. God natt, puss och kram. Tack för att ni kollade. Ja, men det där var nog allting för den här kvällsrutinen. Tänkte bara lägga in lite avslut här. Jag hoppas som sagt att ni tyckte om videon. Och ni får ju inte glömma att ge videon en tumme upp om ni vill ha en morgonrutin härnäst. Sen får ni jättegärna kommentera här nere om det är någon annan video ni vill se. Förutom morgon- och kvällsrutin, för det vet jag ni vill se. Om ni vill se någonting annat. Ni får inte glömma att lyssna på våran podcast Selfmade. Då följer jag den på Instagram. Och självklart inte att följa mig på Instagram. Så skulle jag bli jätteglad. Prenumererar ni inte så får ni jättegärna göra det. Så ses vi i nästa video. Så får ni höra så bra. Hej då!